올해 트립도 덜쓰리 합니다. 오케이, 스탑 빨리. 스탑 뒤 포바이너 세트. 이 포바이너나. 이 소리 할 수 있어 스톤즈. 이 형 비포 들었어. 야, 야, 티드 마트 아니야. 네. 그, 내가 거의 오케이 할 때 히알라 돈스. 우리 한 매일에 또 내세 어 슬랍다 좋던. 아, 야, 티로 내리 이제 그럼 아 룸나르 쌤. 야. 이렇게 해. 쏙. 이게 진짜 어그. 아, 네 탈락. 야. 네, 네, helt okej, det är helt okej, så jag rekommenderar bara. Det är dags, det är avskedstur för CX-vagnarna i Stockholms tunnelbana. Det är tom mot Norsborg, vänlig att ta plats. Se upp för dörrarna, dörrarna stängs. Vi får se hur... Ja. AK och Jonathan är dumma i huvudet. Ja. Ja, den är på väg mot Norsborg. Ja, vi har bara tyst och lögn där. Jag ser så här höga med SL-personal som står där i asfalten. Stackars, Nils ska ju åka typ såhär ensam som jag vet. Nej, han skulle väl åka med kameran? Ja, han skulle ju åka på en gång. Det är mysigt. Det är super, men jag måste ha. Nej, det är helt okej, det är helt okej. Fast det funkar. Ja, men du kan få låna min. Ja, det var väldigt manuella uttryck, då är det där i kretskraften. Ja, den laddar faktiskt. Ja. Första gången på Sälj, 8 år som jag har. Det är typ blandning. Ja, vi är ute. Ja, tyvärr så vi kommer inte ha tid nu, men vi tar några vackra foton och Norsborg istället. Ja, nu slutar den. Ja. Ladda. Den här tog lapp. Alltså jag var med, jag tyckte att jag var med. Den här jävla killen som heter Tågkalendern, han bara stod i dörren och typ, ja men alla gick ju där. Det var inte så fullt. Ja, alltså jag tror alla har så tryckt ihop sig lite de första vagnarna. Som jag är på 78%. Alltså det, om du har på med ultralogis. Film är så viktigt som även om du har åkt, jag har typ aldrig åkt på såhär, södra sträckan av röda linjen på väldigt länge. Minns du på YouTube? Ja, jag måste ta bort massor med videos. Ja. Det är så någon hade reda på sig och pratar lite. Sätter med trygghetsvärden. Någon håller det på sig att småprata med trygghetsvärden. Så då går det såhär fan. Jag glömde ta bort den skit på en video. Jag lade filmarna att dörrarna stod.
det så pratar med föraren och man är inte säkert direkt. Men man är inte typ så specialutnämnd om MTR. Här såg också någon som filmade. Det är bara på, vi är ändå i samma tåg. Hallå? Nej, jag är ju på en... Vilken vagn är det? 13.04. Längst bak. Ja. Oj då, men våran är jättetom. Det är nästan mena höjden. Mena höjden nästan. Jag har en ganska bra smål igår med gården. Jag vet, jag kanske ser när jag ser detta tåg. Har SN live på Insta? Ja, alltså någon måste ju ha, för det här är unika grejer. Nej men, ja vänta. Jag vet, kanske vi också har ställt tågsurfare också och hoppat på. Fast vi har lite tid på folk också. Wow. 2 timmar och 34 minuter. Jag ger upp. Så jag fortsätter, om du vill lägga upp på ljus så kan du... Jag lägger upp mest bara för unikheten. Jag kan filma resan som så mycket, för det är inte så roligt. Ja, fast det här är bara sista gången, så det är därför chans. Vi hade filmat C14 och rörat att inte jag heller. Jo, det är ju bland tågen. Jag har aldrig åkt C14. Jag tror det är så att du aldrig hade sett bland tåget. Har jag sett det? Alltså, jag har ju åkt det. Jag var nära att så här, hamna på det till att man hör det centrum. Jag lyckas att handla på C6, Karla plan till Liljeholm. Jag ska inte om vi ska upp på turen kvart, så ska jag känna det att vi får filma lite utfönstret också. Va? Vi får filma lite utfönstret också. Om man är släktingen. Ja. Jag tyckte att man får det. Ja, det har du ju rätt i. Det har du ju rätt i. Nästa fredag. Brinn. Var inte du här någon typ som skulle leta C6? Jag minns det från videon. Om framtida turer så kommer det idag. Så vi åker till vårt svarvar för det är säkerhetsskott. Det är okej.
Setra. Setra. Det är ett jävla S-E. Setra. Jag ska inte filma ända till vad är det här? Ja, alltså, jag hade inte tyckt att spela in så. Jaha. Det känns skitskum när det låg så här. Yeah. Just de gick av. Vi kan backa till sen och spara i sen. På andra tid, då har vi mer tid istället. Så. Det är också jag tänkt så jag fotar med det här. Ja. Vad fan är det för stadsnamn? Skitja. Vad är det för stadsnamn? Men jag tänker, ska vi i alla fall gå på Gamla stan? Ja, så där vi åker tillbaka, eller? Jag tänker att det är en bra idé. Det åker väl ändå två vagnar? Ja. Det var väl två vagnar? Som... Tågset. Det är ett tågset som är icke avställt redo till detta. Sen så finns det, jag tror det är ett till tågset avställt. Men vem vet, det kanske dras fram i trafik just för detta sista dag. Sen gallras ut i Hammarby. Men det står väl att det är två tåg? Var hörde du det någonstans? Jag gissar att jag läste det på den mejlen som du skickade. Ja, alltså... Ja, jag måste inte uppkolla det också. Jag tror att... Ja. Ska vi bara fråga? Ja, så vi kan fråga S... Jag fick fråga för att de kanske vet lite mer än oss. Nästa skärvommen. Nästa skärvommen. Alla höjden, då blir det liksom såhär fullt in såhär. Så fort man går efter vad var, efter liksom med alla höjden, då är det liksom bara invandrare överallt såhär, uppen området. Det är många olika raser. Jag kan ju säga att det är ett blandtåg. Randlöv. Tja. Vad fan blockade dörren? Det var alltid fan. Det kommer nog bli mer fullt för... När de åker tillbaka på Norsborg till... Det blir Norrbsent... Nej, vid Rosten. Här skulle det vara coolt att filma C14. Här skulle det vara coolt att filma C14 tycker jag. Ja. Jag tror att många skulle säga lite C på sig. Lite snyggt samt såhär jättelösta. Ja, det är bra. Nästa bilbord. Vilken sitter fast i den här filmen? Det är jättekallt. Så jag gissar att stoppa lite utan hus eller natten. Så går du av med tråden. Det är ju på den där bilden vagn. Det är många som har sagt ordningsvakter i varje station. Ja, jag tror nog bara på det. Ja. Och förberedde sig för extremt många som bara vill åka ut och förstör. Alltså det var så jävla roligt i Liljeholm när alla bara sprang till den andra plattformen och skrek. Får jag söka fel med hur det kommer att precis borras in här i hjärnan. Jag tror att det... Man ska länka inte ut så att gå hem som man ska vara ärlig. Ja, fast... Ja, ta så mycket foto som möjligt och ha runt och kan och skriva ut om 15 år. Plocka fram på bilen, skriva ut, rama in, skriva och sen lägga upp stället. Men ja, jag förstår din känsla, men för att inte vara smärta så har jag lyssnat på Saltsjöbanan om 3 månader.
Men det är typ en månad kvar. Va? Det är bara en månad kvar. Jag vet inte, kanske ska säga flyttas fram till maj för att jag tror att man blir det. Kanske teodis kanske ta över som tågoperatör så att det var någon lokal månad. Så att det blir några månader till. Då har du kastat om sig. Ja, men jag gissade vad jag gjorde. Liksom, det är också typ så här. Du är rädd av lite personer, precis. Och här var det någon aktie som fortsatte. Stackars Isla med på ett jävla lekland. Ja, han kommer definitivt så här ångra detta. Men ja. Kolla, filma också. Riktigt. Coolig. Ja, det är vanligt folk. Det är Max Benson har en smartphone med K-kamera. Vad sa du? Det var precis en grabb. Det är skitmål. Alltså, det kan vara normala personer. Ja, alla... Som inte har sett den här på skitlängd. Ja, ja, de många rosen fick inte rätt också. Vi kommer bevaras på ett eller annat sätt. Det finns det, så det verkar inte bestämt sig om 12 stycken ska byggas om eller bli till reservdelar, men jag tror att byggas om skulle vara lätt. Väldigt uppgradering om man säger så. Jag har alltid riktigt bara ett tåg sett ute, för då måste man liksom så här, då kan man bara fota i några stationer, inte på alla. Liksom, om det var liksom... Vi kan fråga fören direkt när vi kommer till Norsborg, då han kanske, vem vet, han kanske säger något nu. Men jag har ett tåg som max är typ det största. Det är enda anledningen jag kom att åka till Norsborg. Ja, det var ju också faktiskt. Jag satsade vårt mål. Det var fyra stycken i förr. Jag tror nästa bror tyckte. Jag gissar vad jag har sett. Ja. Så är det lite gul. Ja, mina damer här, jag ska passa på att påminna. Det här är ju inte vilken som helst, utan det är avskedsturen för CX-vagnarna i Stockholms tunnelbana som har tjänstgjort ända sedan begynnelsens tid när de första CX-vagnarna levererades 1979. Men vi ska också komma ihåg att det är en otroligt härlig blandning av trafikanter, och det är en entusiaster, vinkare och vanliga resenärer som ska komma ihåg att visa hänsyn till varandra när vi reser i tunnelbanan, så att alla som kan av sina stationer att komma av utan några så större problem. Kom ihåg att lämna plats i banan och de som har kö av lite längre tid och så stiga av. Och nu kommer nästa station på Fittja. Nästa station på Fittja.
Det här är det som filmar också. Ska jag filma? Alltså, jag tror inte det har så mycket tid. Många kommer göra exakt samma sak. Ja, det, nu kom de tillbaka också. Nej, vi har en glas där. Du måste arbeta med stället att rubba glasar. Jag var jag minns. Träffa honom och i en svårig stark för ett sånt. Vänta, ska du ut i hallen då? Jag stod så här. Där stod det ju några. Kolla på hela raden med folk som stod och pillade. Jag sa ju att det skulle vara bättre att filma, men vi kan gå till morse. Alltså, vi har möjlighet att se mig. Ja, exakt. Det är smart det. Ja. Ett problem kommer att vänta i 20-30 minuter. Där är det extra forsen som åker fram och tillbaka. Det är 25 timmar kvar till att åka den här fantastiska. Och på hörselskador också. Jag kommer nog vara död när jag går på skolan. Ja. Det du tänkte fråga förra ändå. Ja. Alltså så här lite frågor och så. Nu kanske jag kan. Ja, det kommer bli. Vad sa du? Nej, det är inte. Ja, det var det svaret. Nej, men det är... Jag tror att det inte kommer bli lika mycket när det riktiga veteranfrågan i Rosund kommer att vara två eller så. Då var det väl mer av folk? Nej, alltså det var 2013-14. Det är väl minst att jag har någon, minst att jag hade någon så här plastmodell av dem. Jag tror att det var C2 i så här leksak, men kanske inte, jag tror inte att jag har kvar det längre, men jag har minnat att jag har haft det. Så, ja. Du sätter klipp så. Ja. Det var typ en station kvar. Jag vill göra en AK-bit. Och där har vi, där var det typ, jag vet inte vad, 15 personer som stod samtidigt fotade. Alltså, det här lunda.
jag måste också ta en selfie. Ja. Ta selfie in i interiören och stå och vänta i 20 minuter. Nästan Torsborg, nästan slutstation. Ja, då var vi här, så du får plocka fram kameror, för många kommer vilja se ta exakt samma foto som oss. Vi har snabbt oss ut. Vi har fullsatt på folk. Filmar du just nu? Jag filmar 24 minuter plus kanske 5 minuter extra. Nu kommer det vara oredigerat också. Oj då. Tina springa fram till front. Det var jäklar vilken...